morgon, välkomna till Mutin Adios med Carmen. Och idag ännu så ska vi fortsätta med Far Cry 6 som vi spelade här för typ, ja det var väl typ en vecka sedan som vi spelade senast på en video. Och nu ska vi spela igen. Och idag är jag riktigt glad för jag har äntligen fått en till Amigo. Ni vet, man får ju guapo i början som är den där krokodilen som jag hade i livestreamen. Och nu har jag fått en ny kompis som ni ska få se här. Här kommer han, kolla på han. Det här är Chorizo, kolla på han. Nej, Chorizo, vart är du? Kolla på han. Chorizo, kolla hur söt han är. Det är en liten tax som går på jul. Kolla. Ni, många av er säkert har sett Chorizo förut i så här trailers och sånt där. Men kolla bara hur jävla söt han är, alltså. Kolla på han. Vi har låst upp Chorizo. Det här är ju alltså största anledningen varför man köper Far Cry 6. Alltså det är ju utan tvekan den största anledningen. Alltså kolla vad söt han är. Han är så gullig. Och han, jag måste nästan visa det. Jag har inte liksom hunnit testa honom riktigt. Jag har inte hunnit använda honom riktigt. Men jag måste nästan visa det här. Om man går in i menyn, går man in till Amigos här. Det är ju ens djurkompisar man kan ha. Här har vi ju Guapo som jag har använt en del. Och han är ju bra på att slåss och sådär. He passively recovers health to keep fighting and self-revives after being downed in a combat. Så han är alltså bra på att slåss. Du ser, Guapo Combat Amigo. Och här, Chorizo Stealth Amigo. Så står det så här: Tension Seeker. Chorizo will use his irresistible charm to distract enemies so you can sneak past for surprise attacks. Så han använder alltså sin charm för att distrahera fienderna. Alltså det låter helt fantastiskt tycker jag. Så det är, alltså Chorizo ska vi testa idag. Vi ska dra till en liten bas här borta och spränga skiten ur dem helt enkelt. Som vi har gjort förut. Kolla här. Här har de. Breachward Bomb, Military Target. Jag vet inte riktigt vad de har där borta. Vad det är för någonting egentligen. Men vi ska dra dit och spränga hela skiten. Alltså det här spelet, det är helt... helt otroligt. Jag har faktiskt inte spelat jättemycket sen förra videon. Inte jättemycket, en del. Men inte jättemycket för att... alltså såhär, jag vet inte. För jag tycker... jag spelar ju off-cam mest på kvällarna. Och då sitter jag hellre med Lisa. Och alltså såhär, typ... för såhär, hon har sin dator i samma rum som TVn är. Och då kan jag sitta i samma rum när hon spelar och spela på Xboxet. Och jag har ju bara spel på dator. Så då jag spelar mycket Xbox istället. Men jag måste verkligen spela det här spelet med. För jag tycker att det är helt fantastiskt. Jag tycker det är helt fantastiskt. Det är skitbra spel. Det är skitroligt. Och story verkar vara väldigt bra än så länge. Så om ni vill se mer video på Far Cry 6 så vet ni. Tryck dem upp i så fall. Och det här spelet finns ju till... what? Hur kommer jag upp här egentligen? Okej! Okej, jag överlevde. Det här spelet finns ju till dator. Det finns till Xbox. Det finns till PlayStation. Det finns till Stadia. Så om du vill köpa det så finns det liksom troligtvis på din plattform. Och om det är så att man vill köpa det till dator och kanske vill köpa på Epic Store. Så får man jättegärna använda min support create code. Carven_. Åh, okej, det gick inte. Hur tusan ska man komma upp där? Ska vi inte bara hoppa över? Det måste ju vara så man ska. Jag trodde att det här skulle vara att det skulle vara finare. Men det här är ju bara något sådär radiotorn man ska ta. Eller bara, det är ju bra det också såklart. Men jag trodde det var sådär man skulle göra. Klättra upp här och hoppa liksom. Och... åh, okej, det gick. Det var bara jag som var dålig. Okej, jag undrar om man nådde den där från andra plattan också. Eller gjorde man det? Jag vet inte. Men nu verkar vi komma upp i alla fall. Bra där. Så jag tror att inte kan komma upp här. Lite metall. Lite gasolin. Och så ska vi använda den här. Ja, supply drop inbound. Okej. Okay. Det är en sån. Då måste vi vara snabba nu, hörni. Nu måste vi vara riktigt snabba. För att det här innebär alltså att Fina kommer få en supply drop här i närheten. Eller 1700 meter härifrån. Och då måste vi vara snabba på att ta oss dit och ta det före dem. Men, nu finns det ingen bil här. Jag hade hoppats på att det skulle åka förbi dem precis när vi kommer. Men det gjorde det inte. Och jag vill helst inte behöva ta hästen. För den är inte jättesnabb. Okej, nu kommer det någon bara för det. Eller du står i fyrling här framme förresten. Eller ska vi ta hans bil? Hörru, tjena, kan vi låna din bil eller? Sorry, I need it. Jag har lite bråttom, hörru. Ja, men akta på dig. Så, tack så mycket. Det är bråttom här. Jag ska åka. Kom igen nu. Ja, men akta. Åh, idiot. Alltså, okej. Det kanske var mitt fel delvis, men ändå. Det där var faktiskt jävligt korkat av. Han ser att jag börjar köra runt och så ska han hoppa framför mig. Jag tycker det var delvis hans fel. Vi måste kolla vart vi egentligen ska. Vi ska ner dit. Okej.
Då följer vi GPSen här. Men styr då! Jag får inte styra gubben nu. Okej. Det blev nog buggat, men jag hade menyn upp och så fortsatte jag styra liksom. Åh nej, här är det så här. Okej, jag måste väl åka över sakta för att ska våra däck sprängas. Okej, du gjorde det då. Nice! Åh nej! Chorizo, hjälp mig! Åh nej, ni kommer inte klara den här supply delivery. Det är en sak som är säker. Åh nej. Har vi några roliga vapen? Har vi den här spik... En jävla tank! Oh! Rest in pieces! Kan Chorizo distrahera tanken eller? Vad tror ni? Jag tror inte det, va? Vem är det som skjuter på mig? Jag ser den inte ens. Åh, fuck! Vi måste heala. Oh! Vi är kära, ni. Åh, men gud! Det här var inte riktigt det jag hade tänkt att vi skulle göra idag. Oh! Någonting pajade jag för att vi fick poäng där. Inte tanken dock. Vad trevligt. Vad trevligt att du lever fortfarande. Har jag inte sagt det? Aj, aj, aj. Åh, och så är det något jävla props också. Och så brinner jag. Men hur? Va? Alltså, va? Vad skulle jag göra? Vad fan? Kommer en jävla tank? Åh, gud. Det där vägblockaden var inte snäll, alltså. Som ni vet, som ni kommer ihåg i förra video kanske. Fast vi kan spana här. Som ni kommer ihåg i förra video kanske så finns det olika roadblocks lite här och där. Där man, alltså så här, ja, de börjar skjuta på en. De vill sätta stopp för det liksom. Och där hade vi en sån. Och det var ju inte bästa timingen när vi försöker klara en sån här utmaning. Eller time trial kan vi säga. Det ska vara någon pryl här någonstans. Som vi kan ta. Ser du på kartan? Är det på taket eller vad kan... Nej, den ligger ju där. Hallå, kan jag få dig? Men jag vill inte upp på taket, kan jag... Okej, vi får klättra upp på taket. Då kan vi göra så här. Kan vi scopa lite grann? Oh. Vart tusan kom tanken? Det från det den, var det bara att den kom precis när saker och ting hände? Det skulle... Jag vet inte riktigt. Okej. Vi borde kunna skjuta honom utan att någon direkt märker. Det gick bra. Jag tror att det är en bra grej att skjuta kaptenerna först. Jag vet inte riktigt om det gör någon skillnad. Men det borde göra det. Att det är viktigt att få bort dem först liksom. Där är väl till han en hjälp på sig, ser ut som. Eller hade han ens det? Var det en baske? Jag vet inte. Där är väl till. Den här personen ska vi försöka stealtha till, tänkte jag. Hörrni, jag varnar er så ni är känsliga tittare. Jag varnar er för att det här kan bli väldigt, väldigt bloody nu. Jag har precis ändrat... Åh! Jag har precis ändrat kontrollen också. Så jag vet inte riktigt själv vilka kontroller jag har. F. Kanske mindre smart egentligen. Men... Och så ska vi stänga av den här. Disable. Men larmen vill man stänga av. Har vi inte lyckats ta över den stället än? Hej, Chorizo! Eller måste vi göra någonting mer? Måste vi rädda den här personen? Use key. Personen, det var ingen här. Vi hittar en karta, det är bra. Så. Alltså det finns så mycket grejer att plocka överallt i det här spelet. Där vi radio... Tanken står ju här, så jag tycker vi tar den faktiskt. Och så ska vi ta och skjuta sönder deras... kommer till tank nu. Det gjorde det. Noob! Nu jävlar! Oh! Du märker ingenting, är du? Så! Haha, noob! Här ser ni den. Den ska dö. Så där. Nu lyckades vi ta över stället. Nice! Tack vare Chorizo. Det var helt tack vare Chorizo. Utan han hade vi inte klarat det. Det tror jag på. Okej. Vi har inte klarat den här time trialen. Men det hade varit svårt med den här vägblockaden ändå. Eller vi hade kunnat springa runt i så fall. Men...
Okej, då har vi lyckats ta över den. Bra, bra. Det är ett steg på vägen. Och ska man prata med dig här. What can you tell me? Word is the artist Zenya Zayas wants to meet you. Jaha, det vill de ja. Quite a name for yourself around here. Thanks a lot. Thanks a lot. Open Yara story revealed. Okej. Stealing thunder, Yara story. Let's get creative. Steal a tag from the military, then bring it back to the garage. Ooh. Den, det missionet vill vi jättegärna göra. Kom Shiritsu, vi ska göra ett mission här. Det låter som ett väldigt kul mission. Tjena grabbar, nu är det våran blockad här. Frågan är, ska man spränga dem här också? Det ska man spränga i alla fall, det är en sak som är säker. Ooh, rest in pieces. Jag tror man får poäng om man spränger dem där också. Akta! Det fick man! Eftermount. Kom igen nu Shiritsu, kom! Akta! Så där. Men ni såg ju där när vi körde igenom där först, då våran bil gick sönder bara av att åka över de där grejerna. Men inte nu då. Vi skiter i de där, alltså vart man åker i de här Far Cry spelet så kommer det alltid fiendebilar, det kommer fiendelastbilar, det är fiender överallt i det här spelet. Och i typ Far Cry 4, då kom det ju även, alltså djur hela tiden. Det verkar inte göra det här spelet på samma sätt. Nu är jag inte ute i skogen heller, i och för sig, men ändå, det verkar inte vara riktigt på samma sätt. Jag vet faktiskt inte än. Men alltså det här spelet är så jäkla coolt tycker jag. Jag älskar det. Jag har inte kommit så långt i story som sagt, jag har inte kommit så långt överhuvudtaget. Men det lilla jag spelat nu, bara free roama såhär, baka runt, det är så jäkla häftigt tycker jag. Vad fan sa hon? Nej, jag vet inte. Och som jag sa i förra videon också, man kan ha musik alltså i bilarna och sånt där. Men jag har ju valt att stänga av det för att det inte ska bli copyright strikeat. Kan jag få gå in i garaget? Nej, då snackar vi med dig då. Jag ska bara ta dina prylar här först. Tjena, tjena. You might look like a guerrilla. A guerrilla. I can tell. Ooh. Senya, I paint. And you're just. Men skulle vi inte? How do you feel about stealing one of Jose's tanks? Ja, tack. One goes missing. Who gives a shit? Who gives a shit? Jag tror de gör det faktiskt. I have a vision and it needs more tank. Vänta, tänker hon vill ha en tank inte för vårat upp, inte för vårat vårt mål här att befria Yara, utan hon vill ha en tank för att måla om den typ. Eller vadå? Det känns ju som det. Det låter ju sådär. Men vi ska definitivt göra det här missionet i alla fall. Då ska vi ändå dit, okej. Okay. Vi kan faktiskt göra fast travel lite närmare. Det är också skönt. Alltså i typ alla nya spel nu för din som är så här open worlds. Alltså det är ju både och. För det är ganska skönt ofta. Men man kan ju göra fast travel i princip överallt i de här spelen nu för din. Alltså i Far Cry, Assassin's Creed, vad är det nu med finns för open world-spel. Men alltså i de flesta open world-spel så kan man göra fast travel. Så var det inte förr, back in the day. Då var du tvungen att springa hela vägen var den skulle. Och jag tycker ju så här, det är ju både och. Det är ju nice att, alltså man blir ju lite lat när det finns fast travel, det blir man ju. Men det är ju också så här, ja, det är ju också skönt. Så det är ju både och verkligen. Här har vi folk, tjena tjena. Ignore me. Alltså jag gillar det också. Vi åker på en fyrhjuling, vi möter en stridsvagn och åker förbi en som lider på häst. Alltså det är så här, hur många olika typer av fordon finns det i det här spelet egentligen? Här kommer en militärbil också. Där framme är det någon lastbil som, två lastbilar som håller på att trassla. Det såg ut som att de krockade med varandra, jag vet inte om de gjorde det men. Alltså det är så här, jag tycker verkligen att det här spelet är coolt. Och jag kan avslöja, senare i spelet. Eller ja, när man, senare platsen man kommer till så kommer man faktiskt, och vi har förstått rätt, vara i en storstad också. Just nu är vi liksom ute på landet, men man kommer vara i storstad också. Och det har man ju typ aldrig varit i Far Cry, vad jag vet. Inte, alltså, nej jag tror faktiskt att man aldrig har varit i riktiga storstäder i Far Cry förut. Inte vad jag kan komma ihåg i alla fall. Det har alltid varit lite mer så här ute på landet liksom. Så det ska bli riktigt spännande när jag väl kommer dit. Frågan är vi bara kan köra lite offroad nu. Åka över skog och mark. Och mina grafikinställningar just nu. Alltså det ser inte rätt ut på YouTube såklart. För det blir komprimerat och sådär. Men jag kör ju på high just nu. På allt och det flyter på jättebra. Jag körde på ultra innan. Och det funkar också bra. Men jag tänkte så här. Nej men jag vill ha lite lägre bara för att. Typ så här försäkra mig att det
inte ska lagga. För det kan ju bli lagg även om spelet funkar bra. Så, de där är alltid bra att ha. Gunpowder, det är väldigt bra att ha faktiskt. För att uppdatera saker och sådär. Hur långt ska vi ner? Okej, nu vill jag stealtha så gott det går här. Lite strejblarm för det är fin där någonstans, men vi vet inte riktigt var. Jag vill ju testa att använda chorizo på fienden också. Det är nog precis här. Nu får vi se vad han gör. Kolla nu! Men han är söt ju! Okej, han blev inte, alltså han blev distraherad, men han tyckte inte att Chorizo var så söt tydligen. Oh, just det, det där är en väldigt bra grej som jag har låst upp, att om jag använder typ mina amigos som Chorizo, jag inte riktigt fattar hur det funkar än, då revealas fiender på kartan, så ni ser, nu ser jag ju exakt vad fienden är. Så det är ju en skitbra grej, lite OP nästan kanske. Okej, Chorizo, hoppa in i machine gunnen du va. Jävlar! Och vi ska tillbaka dit, så jag markerar på en gång. Senja. Jag tror vi tar en liten usväng här faktiskt. Home to mamacita! Kom igen nu Chorizo, akta på dig! Jag vill inte råka köra på dig med en stor jävla tank. Tjena, stoppa där! Tjena, tjena! Rest in pieces, oj oj! Tjena, tjena! Ja, jag ska vidare här, ja. Det är lugnt, va? Jag ska bara låna den här tanken. Alltså, jäkla coolt det här spelet är! Blockad! Okej, det hjälpte inte dem så mycket faktiskt, om jag ska vara ärlig. Undrar om, alltså såhär, de lär ju skicka efter saker efter mig nu, kan man ju tycka. Men jag vet inte om de kommer göra det. Hooper garage is big enough. Ja, jo, det kan man ju verkligen hoppas. För den här tanken var ganska stor. Åh, kom igen! Den var inte så snabb dock. Inte uppförsbacke i alla fall. Kom igen nu tanken! Vi ska leverera dig! Ja, du Anton. Le inte åt mig va? Levelan snart är där. Jag vet inte om det är min egna level eller om det är någon så här reputation level. Jag vet inte hur det funkar men. Oh! Level 4 i alla fall och snart level 5. Och det är en levelar ju upp genom att man gör bra saker då. Tjena, tjena! Du är sjuk i huvudet! Castillo forces is hunting you. Oh, tack, jag väcker det. Det här är ju inte så bra, tror jag. Jag vill ju bara hjälpa en dam med nöd. Objektiv failed? Vad var det vi failade på? Det stod inte ens. Ja, jag vet inte. Vi räddade damen i alla fall. Det är huvudsaken. Okej, nu åker vi vidare. Jag tror att vi åker 13 i alla fall. Det står på kartan i alla fall. Ja, det gör vi. Vi måste liksom åka runt lite. Ja, det blir lite dumt så här, men... Tjena, tjena! Så nu är jag alltså ni ser, nere till vänster här vid minimappen. Jag sitter nästan i vägen. Det står wanted här. Och så är det lite dödskade. Så jag har typ blivit efterlyst nu. Du visste inte ens vad man kunde bli. Men hur blir man av med efterlysningen då? Oh, han överlevde! Är det typ bara att hålla sig lågt ett tag då kanske? Alltså gömma sig typ och så försvinner efter ett tag. Men det är ju inte så lätt när man har en stor jävla tank med sig. Då är det bara att rulla på och hoppas på det bästa. Hörrni, ge fan i mig. Fan, missa. Ja, jag önskar att man hade kunnat, jag önskar att man kunde se hur mycket HP tanken har, men det kan man inte riktigt. Oh, fan. Liksom pipa åkte upp där på guppen precis när jag ska skjuta. Är du en fiende? Nej, bra.
Okej, bra jobbat där ni. Såg ni, de fastnade liksom på här istället vi tog över nyss. Nice. Tjena grabbar, jag ska bara förbi här. Det är lugnt va? Du däremot, du är en dummis va? Ja, det är du. Hej då. Nu får vi mycket XP ni. Vad är du för superslat? Okej, okay, så super var du. Är det någon sån här propaganda-grej? Nej. Nej, det var det inte. Jag vet inte riktigt vilka är det bara skyltarna där det är Antons ansikte man ska skjuta sönder? Jag vet faktiskt inte. Man lär sig väl. Alltså, kan ni ge fan i mig? Oj, miss. Jag ska ju bara låna er en tank. Det är väl inget konstigt. Oh! Där kom lagget, hörrni. What? Vad hände där egentligen? Ja, det släppte snabbt i alla fall, så det är alltid... Oh, det är tur det. Du jävlar. Du jävlar. Nej, fan också. Det hade varit så coolt att jag träffade det där. Så håller jag på att skicka ut så jävla rök sån här. Eller gas på tobaken. Det är lite det spelet handlar om, jag förstått rätt. Att de skickar ut gas på sin tobak och sånt där. Okej, okay, nu är de borta tiden. Alltså, det handlar delvis om det. Och det är ju väldigt, väldigt farligt för de som bor här. De som håller på att odla tobaken och så. Men jag vet inte varför de gör det. Det är ju för att de ska tjäna mer pengar och sånt, antar jag. Ja, hallå damen! Här kommer tanken! Ups. Jag var inte så bra på att parkera. Åh, gud. Leave it with me. Absolut. Vad ska du göra? Men jag vill... Åh, jag vill vara i garaget ju. Jag vill... Kan inte jag få gå in där? För det ligger saker där inne jag vill ha. Hörru damen. Men stå inte och rök! Ge fan i att röka. Hey, rank up! Rank 5. New weapons and gear available at Quan's Arms Dealers. Okej, okay, så det är verkligen min level. Det är nice. Nu blir det väldigt mörkt här plötsligt. Kommer vi inte in här på riktigt? Eller kan man... jag tror inte det. Kan inte hon öppna? Vad fan säger du? Svär inte i mina videor. Ready for step two? Nej. Jag är inte. Ja, hörni, det här får faktiskt vara allt för dagens video. Jag hoppas att ni tycker att det här spelet verkar nice. Jag hoppas att ni tycker om chorizo lika mycket som jag gör eller mer. För chorizo är livet. Alltså, bara chorizo gör ju så att det här spelet är värt att köpa. Enligt mig i alla fall. Men hörni, det här spelet finns som sagt ute just nu på Xbox, PlayStation, dator och Stadia. Och om det är så att du gärna vill köpa det på dator, så får du jättegärna köpa det på Epic Store och använda min support creator code Carven_ CARVEN_. Och om du köper spelet på min support creator code, får du jättegärna skicka bild på antingen Snapchat eller Instagram, så kan jag dela på min story. På Snapchat heter jag SnapperCarven, på Instagram heter jag CarvenOfficial. Men hörni, med det sagt, stort tack för att du kollade på den här videon. Tryck gärna tummen upp om du tyckte om den. Skriv gärna en kommentar. Och är du inte reprenant, får du jättegärna bli det. Så hörs vi förhoppningsvis i nästa video. Ha det gott allihopa! Hej då! Ett stort tack till mina superlemmar. Det är Macke Records, Mickey J 79, Sweden Game Girls, Sällström, Albin Kjellman, Jun Eriksson, Venom Svedet, Svåkettel, Limpan 2811 och Emma Pernfors. Stort tack till er!